Martin Johansson, senast du var med i landslaget, gjorde du mål? Ja, ja, kul. Men ny, vad ska man säga, ny sväng och nya fortsättningar. Ja, hur ska det här bli? Ja, det var kul. Jag har tre nötter till för några dagar, så att det ska bli riktigt kul faktiskt. Det blir en riktig Örebro-koloni. Vad har du sagt till killarna? Vad de har att förvänta sig? Nej, ingenting egentligen. Det känns som att det kommer att bli kul. Känns som det. Jag åker dit fyra stycken och får testa på det där. Det är förfordrande, så att det bara åker dit och se till att ta vara på chansen. Tror du det blir ett VM sen? Nej, det kan bli tufft. Men det är bara att gå in och köra och ställa sitt bästa. Så får vi se om det räcker.